Hej allihopa, nu är jag äntligen här med min USA-haul som så många av er har frågat efter och längtat efter. Och nu ska jag äntligen spela in den och jag kommer dela in den här haulen i två delar. Den här första som jag spelar in nu kommer vara sminkskönhet och den andra kommer vara kläder och skor. Så vi kör väl igång på en gång. Okej, så när jag var i San Francisco så gick jag in på The Body Shop och då hittade jag den här. Och de här body buttersarna finns ju i Sverige. Men alltså den sålde slut på typ bara några dagar och jag hann inte få tag i den. Men sen dess har jag alltid väl haft den här. Och då såg jag den inne på The Body Shop där. Och då köpte jag den. Och alltså den här luktar helt otroligt. Den luktar typ hallonsoda. Och jag älskar typ allt som har med hallon att göra. Så den här är helt grym. Och det är 200 ml så de här räcker väldigt länge. Och en sån här i Sverige kostar typ runt 200 kronor. Och jag fick den i USA för 10 dollar, vilket är typ 70 kronor. Och just det, jag kommer inte säga priser. Nu kommer jag ihåg vad den här kostar. Men jag kommer typ inte ihåg vad något annat kostar. Och jag orkade verkligen inte släppa med mig alla kvitton och allting hem. Så jag kommer inte säga några priser. Men om ni är typ jättenyfikna så kan ni bara söka efter produkten så kommer ni få fram priser. Och ja. Och sen var jag inne på Bath & Body Works. Och då köpte jag 5 handspritar. För de har ju en deal där man får 5 sådana här handspritar för 5 dollar tror jag det är. Så jag köpte 5 stycken för att de här är grymma och bara har i handväskan. De luktar jättegott och jättesöta och gör rent händerna, så det är bra. Så jag köpte Vanilla Berry Sorbet, Fresh Strawberries, Caribbean Escape, Sweet Pea och Island Margarita. Så det var dem. Och sen köpte jag även ett ljus på Bath & Body Works. Balala barida. Okej. Sen köpte jag också ett ljus på Bath & Body Works. Och jag ville köpa fler men jag kunde inte för att jag fick inte plats med det som ska. Det skulle bli typ övervikt så att ja. Men jag fick med mig ett hem i alla fall. Och det här är i Oceanside. Och det luktar jättegott. Det luktar verkligen typ hav och sommar och gott och fräscht. Ja. Sen inne på Victoria's Secret eller ja, Pink. Så köpte jag en body mist eller body splash. Och den heter Warm and Cozy. Och det här locket, jag tappade det så att det är typ helt paj. Den är i alla fall Warm and Cozy och den luktar väldigt gott. Men allt jag ska visa nu har jag antingen köpt från Target, Ulta eller Sephora. Jag har köpt massa skönhetsprodukter på alla de här 3 olika ställena. Men jag vet inte riktigt vilka produkter jag har köpt vart. Men ja, jag kan börja med Target-påsen. Okej, så det första jag får upp är en CoverGirl Flamed Out Max Volume mascara. Den ser ut så här. Jag har inte testat någon av de här produkterna så jag kan inte säga någonting om dem. Men den köpte jag. Sen köpte jag ett High Definition Powder från Elf. Det är ett löspuder och jag tror jag har hört Shan XO prata om det här. Sen köpte jag Maybellines nya mascara, Pumped Up Colossal Volume Express. Jag ville testa den för Maybelline har grymma mascaror. Sen köpte jag en till mascara, Revlon Lash Potion. Sen köpte jag en Maybelline New York Dream Pure BB. Och det här är den med 2% salicylic acid i den. Och det ska typ hjälpa mot finnar och breakouts. Så den här ska vara väldigt bra mot huden samtidigt som den täcker lite. Sen köpte jag ett Baby Lips från deras nya Crystal-kollektion. Jag köpte i färgen Pink Quartz. Sen köpte jag en läppprodukt från CoverGirl. Det här är Smoochies. Och jag köpte i färgen 255 Sweet Tweet. Sen köpte jag en till sån här Age Rewind Concealer från Maybelline. Och jag köpte i färgen 110 Fair Claire. Och den här är jättebra för att täcka mörka ringar under ögonen. Sen köpte jag en rouge från NYX. Och jag köpte i färgen Pinched. Och det är många som säger att den här ska vara väldigt lik NARS Orgasm Blush som är deras populäraste rouge. Och den här är mycket billigare så jag ska testa den. Jag ska testa alla produkter, jag vet inte om jag får säga så. Ja, en till mascara tydligen. Det här är en från Physicians Formula. Det här är en mascara från Physicians Den heter i alla fall Organic Wear Jumbo Lash Mascara. Jag köpte tydligen till Baby Lips från Crystal-serien. Och det här är i färgen 130 Crystal Kiss. Och sen köpte jag 2 läppprodukter från Maybelline. Och jag köpte deras Color Whispers
i färgen 25 Lust for Blush och 60 Petal Rebel. Nu tar vi nästa påse och det är Ulta. Då köpte jag först ett par Blemish Patrol Pads från First Day Beauty. Jag har hört jättemycket bra om de här. Men det är bara vanliga bomullspads täckta i typ någon sås som ska vara bra för huden. Jag köpte en väldigt stor facial cleanser från Philosophy och det här är deras Purity Cleanser. Och den här har typ fått pris och den här ska vara så himla bra. Jag har hört jättemycket bra om den, så den här är jag väldigt taggad på att testa. Och den här ska göra typ 500 saker för din hud, så jag tror att den här kommer vara väldigt bra. Sen köpte jag det här från Orly. Det är ett top coat som ska hjälpa nagellacket att hålla bättre. Det heter One Chip. Sen köpte jag till Gimme Brow från Benefit för att mitt håller på att ta slut. Och det äger. Jag köpte en CC Cream från It Cosmetics. Det här är deras CC Cream Color Correcting Full Coverage Cream. Har hört väldigt mycket bra om den här. Den ser ut så här och jag köpte i färgen Light. Och den har en pump, vilket är superbra. Sen köpte jag ett puder från Urban Decay. Det här är deras D-Slick Mattifying Powder. Så där ser förpackningen ut, superfin. Och sen är det bara ett vitt transparent puder. Sen köpte jag en till ansiktsmask från Glam Glow. Jag har en av de här redan, men jag tycker den är så bra och jag har hört väldigt mycket bra om den här också. Och det här är deras Thirsty Mad som är ett hydrating treatment som ska vara lite bättre mot torr hud. Och jag har ganska torr hud, så den här tror jag kommer vara jättebra. Sen köpte jag ett nagellack. Det här är från Essie och det är i färgen 800 Bikini Sotini. Och det är en superfin blå färg. Och sen köpte jag lite presenter till Johanna för att hon har fyllt år. Så jag köpte lite sminkprodukter till henne. Jag visar det nu, men då måste jag ge det här till henne innan jag lägger upp den här videon. Ja, men då köpte jag först bara en genomskinlig necessär till henne som jag kommer lägga alla de här produkterna i. Då köpte jag först en Maybelline New York H1 Concealer. Sån som jag har, för de här är väldigt bra. Och sen ska hon också få en Real Techniques Powder Brush. Ett Color Whisper i färgen 30 Pin-Up Peach. En Maybelline Dream Bouncy Blush. Ett av mina favoritläppstift från Revlon som är i färgen 415 Pink in the Afternoon. CoverGirls Clump Crusher Mascara. Ett Revlon Lip Butter i färgen 055 Cupcake. Ett Rimmel London Stay Matte Puder. Och två nagellack från Essie. Det här är i färgen Cute as a Button och det här är i Setting Stones. Så det var det jag köpte till Johanna. Sen till Sephora-påsen. Och jag typ skäms hur mycket jag har shoppat där, för alltså det är inte ens... Nej. Först på Sephora så köpte jag en Clarisonic. Och jag ville egentligen ha Mia 2, men den fanns inte i rosa. Och jag vill ha den i rosa för att jag är jättetöntig, så jag köpte Mia bara. Men den här tror jag också kommer väldigt bra. Så det första jag får upp är en Bobbi Brown Hydrating Eye Cream. Och jag har faktiskt ingenting från Bobbi Brown. Så det ska bli kul. Så här ser förpackningen ut. Jättelyxig och fin. Sen köpte jag Too Faced Chocolate Bar Eyeshadow Palette. En ögonskogspalett. Och den här luktar choklad, vilket är hur jävla bra som helst. Vem vill inte ha en ögonskogspalett som luktar choklad? Så här ser förpackningen ut, den är så söt. Och färgerna är så himla fina. Bara väldigt fina naturliga. Åh gud, det luktar verkligen choklad. Sen köpte jag Beauty Blenders och jag köpte två på en gång för att jag vet att du kommer älska de här. Sen köpte jag ett nagellack från Deborah Lipman. Det här är i färgen Stronger. Och det är created by Kelly Clarkson. Sen köpte jag Tarte's Amazonian Clay Full Coverage Foundation med SPF 15 och jag tog den i färgen Light Neutral. Så ser den ut. Sen köpte jag även Tarte's Amazonian Clay Full Coverage Airbrush Foundation i färgen Light Medium Neutral. Och det här är deras puder foundation som jag också hört väldigt mycket bra om. Och sen till den här så köpte jag även borsten som hör till. Och den heter Airbuki Bamboo Powder Foundation Brush. Så de här tror jag kommer funka perfekt tillsammans. Sen köpte jag en produkt från Hourglass. Det här är deras Ambient Lighting Palette.
Jag har hört jättemycket bra om deras ambient lighting powders och i den här så får man 3 utav dem. Så där ser de ut och de är så fina och ja, så lyxig förpackning och allt. Jag köpte Elizabeth Arden's 8-hour cream, skin protectant. Och den här är en kräm som man typ kan använda till flera olika saker och den ska vara jättebra. Jag köpte en till produkt från First Day Beauty. Det här är deras Skin Rescue Deep Cleanser with Red Clay. Remove Excess Oils, Unclog Pores and Purify. Jag köpte en produkt från MAC. Det här är deras Prep and Prime Highlighter, Halata. En light boost. Och det är bara typ en penna. Som ser ut så här och så skruvar man upp och så kommer det produkt här. Och den här kan man typ använda under ögonen och typ längs näsan och hakan och pannan och alla ställen man vill highlighta. Jag köpte Tarte Light Camera Splashes Waterproof Mascara. Den här är också Miss Lamarazzi pratade om. Och den här är som sagt vattenfast och jag köpte i black bara. Förpackningen ser ut så och borsten ser ut så där. Jag köpte Benefits High Beam Highlighter. Och det är den här som ser ut typ som ett nagellack. Så där ser den ut. Och sen så skruvar man upp den här. Och typ lägger på 2 prickar på kindbenen och blandar ut. Och jag har sett den här i massa tutorials och det är så fint. Jag köpte Max Paint Pot i färgen Soft Ochre. Och det här är typ en hudfärgad paint pot som förhoppningsvis kommer täcka alla mina blodådror som syns väldigt tydligt. Jag köpte Urban Decay's Naked 3 Palette. Och den här är så fin. Den är så fin, alltså det är sick. Kolla på den. Den är så himla fin. Färgerna ser ut så. Jag köpte Too Faced Lip Injection Color Bomb i färgen Candy Burst. Och den här provade jag faktiskt när jag köpte den. Och den var så himla bra och färgen var så fin. Det gjorde svinont när man satt på den, men det är en sån här som typ ska få läpparna att bli större. Och de blev typ det. Men det gjorde väldigt, väldigt ont i ett tag. Men färgen var superfin. Jag köpte Bite Beauty's Agave Lip Mask som jag har hört så mycket bra om. Alltså den här, det är liksom en mask för dina läppar. Och den kommer i den här lilla tuben. Och det ska vara en sån här jättetjock kräm som man bara ska lägga på läpparna. Jag köpte Tarte's Amazonian Clay 12 Hour Blush i färgen Blissful. Jag köpte Too Faced Perfect Flush Blush, Sweethearts. Den här är så söt. Alltså förpackningarna från Too Faced är inte ens roliga. Och jag köpte i Candy Glow. De är för söta, kolla. Det är jätteljust, jag vet inte om ni ser så bra, men så ser den ut. Så cute! Alltså det är så varmt i mitt hus. Jag kommer dö. Jag har bara 2 produkter kvar. Jag har Bobbi Browns Creamy Concealer Kit. Och jag köpte i porcelain. Alltså färgen porcelain. Och det här är en liten palett med 2 olika produkter i ett typ. Det är en concealer och sen är det ett transparent puder bredvid. Så den här är jättebra att resa med för då behöver man bara ta med den här. Och sista produkten jag har köpt är Too Faced Milk Chocolate Soleil Light Medium Matte Bronzer. Och det här är också en produkt som luktar choklad. Och den här förpackningen är typ finast någonsin och den luktar som sagt choklad. Alltså jag fattar inte, det är typ den bästa uppfinningen någonsin. Det var allt jag hade att visa för den här videon. Jag hoppas verkligen, verkligen att ni blev nöjd med den. Nästa del kommer som sagt vara kläder och skor och accessoarer och lite blandat så. Men ja, ni får ha det så jättebra så hörs vi i nästa video. Hejdå!